Ja, då fortsätter vi inspelningen på taket till Degerby Gränd 8 i Rinkeby. Här har vi sändaren till 91,1 MHz, Järvasändaren. Här har vi antennen, nu ska jag kliva på övertaket här där vi har lite ventilationssystem och sånt joks. Tänkte vi skulle få en bild från på antennen här på sidan. Det är inspelat en måndag eftermiddag, klockan är 16.30, vecka 21 i mitten av maj. Jag tror det är 21 maj, måndag den 21 maj. År 2005. Så här ser antennen ut från sidan. Faktum, den här antennen som är uppe, den är min egen. Det är den här Palamé 5 kW rostfritt. Så här nere har vi riktantennen till radiolänken. Så. Och det här monteras upp av Memo och mig här för, ja, kanske 4-5 år sedan. Rakt fram har vi någon radiolänksystem för tele, mobiltel eller vad det nu kan vara. GSM. Precis nedanför här så har vi ju det här ventilationsrummet. Vi tar går en bit här. Det är oändligt vackert väder idag. Dock fram har vi faktiskt vattentornet i Tensta där 91,1 MHz var placerat förut. Nu är det ganska så tomt där för att de har väldigt hög fackföreningsmass, men det är ingen som har råd att hyra in sig. Efter att Stockholm Vatten höjde hyran för 10-15 år sedan från 3000 per år till 30 000. Det var saftigt. Dock fram har vi ännu en gång skorstenarna i Hässelby, det värmekraftverket där. Det är väldigt högt där alltså faktiskt. Skulle man ha en sändare där skulle man ha dunder räckvidd runt hela stan. Här är Vällingby, de håller på och bygger, renoverar och bygger om nya Vällingby centrum som är halvklart. Biograferna håller de på där vid Kaskad. Nej, Kaskad ligger i Blackeberg förresten. Jag blandar ihop det här. Vi super vidare till eller vattentornet i Sätra, Bromma. Radartornet i Bromma, Rissne bankpalatset, DN-skrapan har vi där borta, Globen, Hagalund, Solna där, Hagalund just där. Så släpper vi vidare norrut här, här är vi lite kraftledningsstolpar som går sen alldeles strax. Där har vi Kista Science Tower som är också en dunderställe för radiosändare, ligger säkert minst 100 meter högre än här. Gäller att det kostar pengar också. Och sen har vi Kista där, Husby, Sollentuna och sen kör vi ett svep tillbaka. Då är vi tillbaka till Tensta vattentorn och bakom har vi Järfälla. De röda husen bakom är nog där Järfälla närradion har sin sändare också. Det här är som sagt inspelat en måndag, klockan är över 16.30, måndag den 21 eller 22 maj år 2005 tror jag det är. Av Gagarin som står här. Kan man rikta kameran på sig själv? Hej, jag vet inte riktigt hur det här blir men så är det. Idag är det toppenväder, våren har precis kommit. Och nu ska jag säga tack för mig så hörs vi någon annan gång. Hej då!